kvalificerad intressant match. Ja, det var alltså i VM-kvartsfinalen i Säke. Stabil. Returerna kort mot Böhms forehand. Och när bollen kockar vägen. Och tillsammans i Saarbrücken tidigare. Klubbkamrat, ja. Precis som Ross Kockfolk. Jörgen har varit. Sättet bästa i kvartsfinalen. 5-0. Nej. Missa en backhand där. Utan min forehand så lyfter han upp den lite för löst och för kort. Öppen är de två inledarna tycker jag redan. Ja, det är backhand, backhand diagonalen. Kanal 1. Det har sagt som en liten förvarning. Välkomna i kanal 1 att följa EM-finalen i bordtennis. Just nu så är det svensk ledning 2-0. Groskopf 16-21, 21-12, 21-15. Där. Oj. Det var en så kallad fintflip som var så lyckosam i Dortmund mot kineserna. Sen går han runt och piskar in sin forehand. Det är inte Kjell Johansson kunde gjort det bättre. Bordet på en boll som alltså studsar två gånger på motståndarens sida. Om den inte slås, ja. Jo. Baka vägen. Böhm spelar då diagonalt och han kan... Vilken serv! Det är nästan service. Ja, det är det. Fantastiskt, vilken handled han har. Sista ögonblicket vänder han över handleden och de kommer raka vägen. Oj. Han kan också ge i Böhm. Söker sig Böhm in. Konsekvens också utav Böhms fina backen. Ja, det är ju tillfället. Ja! Sorry, miss. Då så vi. Man är engelska. Ofta lite nervös då. Lite precis efter uppstötsen.
Sätt på nummer två för Böhm. Mycket starkt spelat utav Böhm. Den där backhanden, just placerad där, har gett honom... Nu ska jag dra upp tempot lite här och inte låta bollen falla så långt ner. Träffar den lite tidigare. Ja, som där. Vi får se om Gio nu kan anamma dessa råd. Oj. Han spelar armen och kroppen där. Lopp alltså, lite Roskov får det till. Bollen kommer. Böhm vann senaste slaggemet 5-0. Han inte gör så många missar med sin backen, då får han press på Böhm. Nej, 11-9, förlåt. Gör den som ett slag. 13. Inte bara. Bra riktningar. Det säger som Gio har när han servar. Där kom vänsterarmen upp och det var helt korrekt alltså. Vilken fenomenal stoppboll han gör. Ja, det är ju ingen stoppboll. Det är precis tvärtom igen. Bollen där och Böhm missbedömer den helt. Böhm såg aldrig när han träffade bollen, va? För han var så långt ner. Ja, han... Bild, precis där ni själva ser där hemma för att kunna bedöma den bollen rätt. Borg under igen. Med olika varianterna. Game. 21-14 till Vann i andra set. Inledande segrar. Nu ska vi se om vi ska få en 3-0-ledning eller om vi ska få en västtysk reducering. Ios ball. På VM i New Delhi, det är alltså förhandsmatchen. Ja. Han var inte med i laget. Om jag minns rätt. Jag tror han... Yang. Yadiang.
matcha direkt. Mycket framgångsrikt här. Ja, det gör han. Han ser och tänder när han står och studsar mellan bollarna. Så här långt. Inte sett något liknande. Ja, både skärrad och förundrad. Det Böhms backhand. Han är en sorg kvar vann. Nu är det yttersta världsklass här. Ja, nu är de igång igen här. Den i alla fall. Så har den ledningen krympt. Bästa jag. No, han får bestämma för mycket. Fick Gio lite bestämma. Gio spelar ju fint där, han varierar. Förra servegamet går det 4-1 i utdelning. Alva, Bordsalva. Stark. Hög felprocent på. I fickan. I den så kallade fickan slår Wallner sin forehand. Nu är det bara en poäng igen som skiljer. Mellan. Tack för det. Lång väg tillbaka ut i sin egen backhand. Ledning och han är 3 poäng från att ge Västtyskland en reducering. Då vinner Wallner poängen. Så har Wallner egen sorg. Mycket starkt av Gio. Ni ser så djupt ner han går. För... Och då går han börja med en sorg. Är det mer tur än skicklighet? Ja, han känner ju Gio och han sätter dit racketen och det blir... Och han grejar det! Ja, det är kvällens hittills bästa match spelmässigt sett. Och...